Heidi Kaaklen, kom igen! Tufft motstånd, man blir flinta. Jag har hört ja. Att han har gjort bra resultat på Ironman. Ja, det är grymt bra. Jag hörde att simningen gick bra. Ja, jag tog inte ett enda direkt start. Nej. Kul. Ja, det ser riktigt tårt ut. Det är du som är flinta.